Vad har vi för konsekvenser av näringsbrist? Jo, det mest påtagliga och allvarligaste är ju att man får ett försvagat immunförsvar. Och det leder ju till att man får väldigt mycket mer urinvägsinfektioner, mer lunginflammationer, mer svampinfektioner. Och det här i sin tur leder då till, ja, det är samma sak. Näringsbrist kan leda inte bara till depression utan även till demens. Det finns en del väldigt specifika bristtillstånd som till exempel brist på vitamin B12 eller folsyra. Det leder ganska snabbt både till depression och demens. Och får man inte de här vitaminerna så blir hjärnskadan irreversibel till slut. Och då kan det vara för sent att bota. Så när någon börjar få demenssymptom eller börjar bli deprimerad så kan man ta en del enkla blodprover för att se om de har bristtillstånd. Och det är många olika bristtillstånd som har psykiska konsekvenser. Järnbrist leder till att man mår psykiskt dåligt och är jättevanligt hos gamla människor. Näringsbrist leder också till att man blir trött. Orkar ingenting. Man utvecklar något som heter sarkopeni. Man förlorar musklerna. De förtvinar. Och det innebär också att man har en stor risk att ramla och få höftfrakturer. Och ska man rehabilitera någon, få någon på benen efter en stroke eller efter en höftfraktur, då får man inte tillräckligt med näring, så är det utsiktslöst. Då kommer man inte på benen igen. Då kommer man inte kunna gå igen, utan man blir permanent beroende av stora vårdinsatser. Och när man inte får tillräckligt med näring så sjunker bland annat något som heter blodäggvita, albumin. Vilket i sin tur leder till en kraftigt ökad risk för biverkningar av många läkemedel. Så ni ser att näringsbrist och undernäring leder till oerhört allvarliga konsekvenser. Fruktansvärt mycket lidande och enorma kostnader. Vi har inte råd att det inte finns tid för mat i äldreomsorgen. Och det här gäller inte bara i hemtjänst och på äldreboende, det gäller inte minst även inom akutsjukvården. Det är kanske ett av de ställen där gamla människor oftast drabbas av väldigt svår näringsbrist. När de kommer in och är svårt sjuka så får de ibland bara stöddropp som inte innehåller, det innehåller bara lite socker och ingen näring alls. Och då blir de ofta väldigt, väldigt mycket sämre. De bryter ner sina muskler, de bryter ner sitt immunförsvar. De ramlar på sjukhus, de får trycksår. Undernäring är en av de starkaste riskfaktorerna för att också drabbas av trycksår.